Den är inte liten den här fisken. Alla fiskar så här. Mm. Vill du se vad det här är på då? Det här är en stor fisk. Vad är stor fisk på? Ja. Jag tror att det är inte en gös. Då hade det. Nej, inte det. Varför kan man se så där flikig ut? Den här är inte ens... Det var det inte. Oj! Alltså det här är inte en liten fisk kan jag säga. Den här dräkten kommer som in. Jag tänkte den... Men han är långt ifrån hålet. Vad står den på räknemärket? 30. Loch Ness och djuret. Ja men det här kan vara en... Ja det är ju vara en 10 kilo gädda. Om den gädda. Jag tror jag säger det, men det här starka, jag tycker gösen brukar ju dunka mer, den här simmar ju. Nu går det knappt att åka ihop den. Vad sa du? Nu går det knappt att åka ihop den. Filma va? Shit alltså, det här är det värsta jag var med på ismötet. Alltså så här långa rus, den rusar ju ganska långt varje gång. Nu gjorde den för mycket. Jag kommer inte vilja visa sig då. Tung ut va? Nu ska vi se, nu får vi se vad det är för något. En stor jävla, vilken jävla. Var försiktig bara. Jag kommer inte dra den över. Ja, den är stor. Fy fan. Det är så mycket som är. Tror du det? Jävlar. Tror du det? Ja. Nu får jag få ett släpp inte din jävel nu. Jag ska vara lite snabba sen med våg jag är. Mm. Det är bara att ha med en våg. Ja, det är bra. Jag har glömt. Men den ligger där borta. Ja, men vi tar det sen. Ja, vi tar det sen. Vi säkra den här. Jag har inte ens, jag bara får ryggen på den. Fy fan, vilken skalle. Den var stor. Jag brukar inte tycka att de ser så. Men den här var jättestor. Nu ligger den ju mot ytkanten där nere. Det är tyngden, det är tyngden. Mm. Alltså den här är ju hur stark som helst. Den är hur stor som helst. Den var så bred ryggen. Kan vara PB för mig. Oh, ja, shit. Det får jag. Jag som tippar 13. Åh oh, gud, jag har nog aldrig sett en sån stor. Nej, inte jag heller. Inte jag inte ens sett? Nej, jag har inte sett. Nej, jag har inte varit med, alltså, jag har sett på film. Ja. Jaha. Det här blir ju jävligt stressande, nu har jag ganska mycket... Ta det lugnt nu bara så, han får rusa hur många gånger han vill. Det är bäst att vi bara tar lugnt. Jag tippar 13. 13 plus. Fan, jag släpper nu, man blir så ledsen. Nej, säg inte så bara. Nej, nej. Nej. Oh, vilken jävla gädda! Ja, hörni. Mitt livsfisk. Ska vi släppa tillbaka. Den är så tjock den här gäddan. Den är 113 cm. 12 110 gram. Helt galet. Jag hade inte förväntat mig att få ett PB-gädda här alltså. Hade inte. Nu får ni gärna se stor, kolla. Kom och filma närmare här. Jag ser på. Kolla på den här fisken. 200 hål. Där. Yes! Grattis! Jävla fisk.
Det där är ju galast jag sett alltså. Och du vet, jag drog ju så inåt. Jag tänkte fan, det slutar aldrig.